Alla blir peppade av den här. När jag var barn så hade de så här hiphop jams här inne. Även fast jag rappade på den tiden så var jag för feg att rappa inför publik. Ja, nu jobbar jag på Kulturhuset Stadsteatern och jag hade drömmar om att stå på scen här. Ändå nice. 2014-ish. Jag minns att jag var fett nervös och jag hade ingen saliv så här i munnen. Sen fick jag bara dyka in i det och det blev bra. Så att det kliar i hela kroppen att få gå tillbaka in till det här huset och stå på scen med mina kollegor och bara få leva min dröm. Före föreställning så brukar jag dansar framför allt ganska länge också så att jag blir varm. Om jag kan dansa lite nu? Nej, det där är min private shit som jag gör för mig själv.